this is? You know what that means? Fucking man. Det här måste ju förevigas, tänkte jag faktiskt. Jag det är faktiskt så jävla rätt alltså. Tack. Ja. Var det någon som inte fick ett kex innan som har varit nu? Nej, det är en riktig måste. Gör du snyggt nu, Kim, för kameran. Efter skål, drink, så blir det kex. Åh, vad fint! Åh, det är så fint! Hej, Tobi! Läget? Hej, mamma, jag lever! Oh, this is video. You need to you put it on camera? I know.
For helvede. Roskilde Festival. Roskilde Festival. Fuld bon. Det er dig. Det er for Det er troligt, ja. C-Energizers? D, motherfucker!
Fan, dasint. Det är fan det finaste jag sett. Det är fan, det låter till och med. Det låter till och med. Nej. Har du bajsat på dig? Han lär sig, han är ny. En bröna, vad är det? Är förra gången var jag asball liksom. Men för fan, alltså det här har ju varit sjukt skön upplevelse. Alltså, man har varit asfull varje natt så här. Så har man tänkt, fy fan vad jag mår dåligt när man har vaknat upp. Och sen så när man sen har gått och lagt sig dagen efter typ liksom. Så känner man så här. Jaha, vad blev det bättre? Ja, vad känner man? Vad så sjukt bra har det varit med er. Så jag vill bara tacka er för skål och tack som fan för att jag har kunnat vara här. Tack allihopa! Min svarta kille! Home, Mr. Franklin. Walk.